Det var det värsta året i mitt liv. När min fru efter förlossningen råkade ut för en allvarlig sjukdom. Hon fick diagnosen TBC. Vi gick igenom ett helvetesår. Men desto gladare är vi tre idag. Min fru, vår son och jag. Att vi är friska och i liv. Det började med att hon hade en diffus smärta över bröstkorgen och mådde väldigt dåligt. Vi trodde ju att det hängde ihop med att hon var gravid. Att det var bebisen som orsakade smärtan. Min fru behövde vila och tog det väldigt lugnt under dessa 9 månader. Sedan föddes vår son och lyckan var stor. Men höll inte länge. Då min fru i direkt anslutning till förlossningen fick feberfrossa och 40 graders feber. Vi var helt chockade. Läkarna undersökte henne noggrant. Och bara 2 veckor efter att min son hade fötts fick hon diagnosen TBC. Vår son och hon blev inlagda på infektionskliniken. Och det kom fram att hon hade 4 liter vatten i lungorna. Det var därför hon hade haft så ont under graviditeten. Jag besökte dem varje dag. I början fick jag ha munskydd, men senare kom det fram att hennes TBC inte var smittsam. Vilken lättnad det var. Jag tog hand om min son hemma som inte var smittad utan var ett friskt barn. Han levde sitt första år på denna jord. Medan min fru gick igenom en behandling, vilket krävde en stark medicinering. På grund av sjukdomen tvingades hon att vara ifrån sitt nyfödda barn under längre perioder. Men efter 11 månader kunde hon trappa ner med medicineringen och vi kunde tillsammans fira vår sons första födelsedag. Min fru blev frisk och visade en oerhörd styrka inom sig. Tack vare att hon blev behandlad av bra sjukvård räddades hennes liv. Jag vill inte tänka på hur det hade kunnat gå annars. Sjukvården är din. Den är där för dig. Vi lever i ett land där vi har tillgång till vård och läkemedel. Det är inte en självklarhet för många människor som insjuknar runt om i världen. Om en gravid kvinna har tuberkulos, TB, så finns det en risk att även bebisen i magen kan påverkas. Det svåra med tuberkulos hos gravida kvinnor är att symptomen kan vara annorlunda och svårare att tolka. Därför är det viktigt att kvinnor som har en ökad risk för att utsatts för TB-bakterier blir undersökta. Barnmorskemottagningen gör därför hälsokontroll på gravida kvinnor, till exempel de som har varit en längre tid i områden där det finns mycket TB. Målet med denna undersökning är att upptäcka TB-sjukdom så tidigt som möjligt så att inte mamman eller bebisen påverkas av sjukdomen eller att bebisen blir smittad efter förlossningen. Vissa kvinnor får dessutom en förebyggande behandling mot TB för att förhindra att de ska bli sjuka under graviditet eller förlossning. Tror du att du eller någon du känner kan ha TB? Tveka inte att kontakta närmaste vårdcentral eller oss på Angereds närsjukhus. Och vill du veta mera så kan du titta på 1177.se.